varmt välkomna till Vårdklockans kyrka i Visby, och idag är det söndag. Och nu firar vi gudstjänst, och det är avslutningen på Ekumenia kyrkans hela programvecka med alla seminarier i Almedalen. Och det blir ett härlig gudstjänst med Sofia Kamnerin som predikar och en lång rad medverkande. Om ni ser det här i efterhand går det ju också väldigt bra. Ni är välkomna varmt till Vårdklockans kyrka i Visby. If I could be, if you could be, for just 1 hour, if we could find a way to get inside in each other's mind, if you could see you through my eyes instead of your ego, I believe you'd be surprised to see that you and I. Walk a mile in my shoes. Yeah, walk a mile in my shoes. Yeah, before you abuse pretty size and accuse. Walk a mile in my shoes. Now if we spend a day throwing stones at one another, 'cause I don't think to wear my hat the same way you do. Well, I may be a common people, but I'm your brother. And if you strike out, try to hurt me, it's hurting you. Oh, yeah, walk a mile in my shoes. Walk a mile in my shoes. Yeah, before you abuse, criticize and accuse. Walk a mile in my shoes. There are people on reservations and out in the ghetto. And brother, there before the grace of God for you and I. Now if I only had the ways of a little angel, don't you know I'll fly to the top of the mountain and then I cry. Yeah. Walk a mile in my shoes. Yeah, walk a mile in my shoes. Yeah, before you abuse, criticize and accuse. Walk a mile in my shoes. Yeah, walk a mile in my shoes. Yeah, walk a mile in my shoes. Walk a mile in my shoes. Yeah, before you abuse, criticize and accuse.
shoes, and walked a mile in my shoes. Ibland funderar man ju på när det är lämpligt att applådera eller inte. Efter det här välkomstanförandet så är det inte väl, så lämpligt, tror jag. Men vi kan spara applåderna. Dimitri inledde med Walk a Mile in My Shoes. Han kommer också få lite musikhjälp utav Åsa Keiske Wenström så småningom. Sofia Kanmarin kommer att predika. Jag hörde ett seminarium här med henne i veckan och då hade hon 8 teser. Luther hade några fler, men de var inte bättre, kan jag säga. Jag hade egentligen tänkt att ta med mig hammare och spik, att vi skulle spika upp dina tesartiklar, men jag får spika in dem på något annat sätt i vårt medvetande. 2 lokala politiska aktivister från ön och den här församlingen kommer också medverka i gudstjänsten, Anna Ardin och Åke Svensson. Inga Johansson kommer att leda gudstjänsten och själv heter jag Thomas Boström och jag har nu snart gjort mitt. De fattigas och längtandes Kristus, tänd mitt hjärta med kärlekens glöd för min omvärld, för min fiende och för min vän, för alla mina syskon. Från livets mest anspråkslösa till namnet högt över alla namn, tänd mitt hjärta med kärlekens glöd. Gud, i politiken är jag inte speciellt orolig för, men politiken i Guds namn kan fylla mig med ångest. Inga? Tack så väldigt mycket. Det känns väldigt roligt att få vara här i Vårdklockans kyrka. Och att efter en vecka tillsammans här få avsluta med gudstjänst känns väldigt gott och väldigt fint. Ekumeniakyrkan är ju ny och har fått ett namn äntligen. Och vår vision är en kyrka för hela livet där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Det är därför som det känns så angeläget för oss som kyrka och som församlingar att finnas med i en sån här vecka när goda samtal förs om hur ska vi bygga vårt Sverige och vårt samhälle och den värld som vi är en del av. Vi har haft seminarier här i kyrkan och på andra platser under veckan. Och det har handlat just om kyrkornas och religionens roll i samhället. Och vi har en roll och vi har ett ansvar. Och vi vill vara en kyrka, vi vill vara församlingar som skapar engagemang i samhället för att kunna förändra och bygga ett gott samhälle för alla. Jag vill läsa ett bibelord ifrån Matteus 5:13 där Jesus säger så här: ni är jordens salt, men om saltet mister sin kraft, hur ska man då få det salt igen? Det duger inte till annat än att kastas bort och trampas av människorna. Ni är världens ljus, säger Jesus. En stad uppe på ett berg kan inte döljas
Och när man tänder en lampa sätter man den inte under sädesmåttet utan på hållaren så att det lyser för alla i huset. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna. Ni är världens ljus, säger Jesus. Och nu ska vi be tillsammans. Vi ber den växelbön som finns överst på vårt papper. Detta är platsen och detta är tiden. Här och nu vill Gud bryta in i våra liv. För att förändra våra sinnen, förändra våra liv, förändra våra vägar. För att hjälpa oss att se världen och livets fullhet i ett nytt ljus. För att fylla oss med hopp, glädje och tillförsikt inför en osäker framtid. Detta är platsen liksom alla platser. Detta är tiden liksom alla tider. Låt oss komma nära Gud här och nu. Amen. Jag blev en sångare som vill ha fred på vår jord. Vill vara en sångare som kan stå för sitt ord. Jag vill aldrig bli en månglare av sorgliv. Jag vill vilja säga, jag älskar dig. Medan ännu alls finns tid. Thank you.
konsert förra året så sjöng jag en låt. Jag sjöng en låt på en konsert, en låt som heter He Ain't Heavy, He's My Brother. Och så kom en person fram till mig efter konserten och berättade en historia om Vietnamkriget. Att det var en reporter och en fotograf som var i Vietnam och mötte en pojke som hade gått flera mil med sin bärandes på sin lillebror på ryggen. De hade frågat hur långt han hade gått och han hade berättat. Och så frågade de honom, hur orkar du? Och då hade den här pojken svarat, han är inte tung, han är min bror. He ain't heavy, he's my brother. Då byter vi plats. Jag är född och uppvuxen utanför Stockholm, en liten förort som heter Märsta. Och på den tiden som jag studerade på en skola som heter Kulturama
så fick jag pendla fram och tillbaks mellan Märsta och Stockholm. Och jag kommer ihåg en morgon när jag åkte till skolan. Det gick snack på byn om att det hade kommit en romsk familj som hade slagit läger i Märsta. Och man visste inte riktigt vart de kom ifrån. Vissa sa att de var från England och någon sa att de var från Irland och sådär. Och jag såg det här lägret, det här tåget passerade det här lägret där de bodde. Och på vägen hem senare så såg jag att polisen var där och pratade med dem. Och samtidigt så såg jag en liten flicka som sprang där och lekte. Och jag kan inte glömma hennes ansikte och hennes blick. Och morgonen därefter när jag åkte till skolan så var det tomt. De hade åkt bort. Och jag har funderat nästan varje dag sedan dess att undra hur den här flickan mår. Undra var hon är någonstans. Undra vad hon gör. Undra om hon lever överhuvudtaget. Så jag har skrivit en massa låtar om henne. Och den här låten är den första låten jag skrev om henne. Och den heter Caravan of Gypsies. Somewhere in the light, sweet Charlotte is sleeping tight. She's dreaming away of a home and a brighter day. This night she's relentless. Her parents finally found a place to rest. But they can't stay for long. In the morning they must move on. A journey begins. Who knows what tomorrow brings? The sweet child is scared. The future is hanging by a thread. Where do they come from? Where do they go? No one can tell. No one knows. I like to know. How many years? Where did it go?
Tack. Tack Dimitri. Nu välkomnar jag fram Åke Svensson, regionråd här på Gotland, och Anna Ardin. Två välkända personer tror jag för de flesta här kanske. Och två personer som har ett gediget politiskt förflutet dessutom, och inte bara förflutet utan aktivt liv. Jag är så intresserad av att höra någonting om hur den resan startade för er. Jag tänkte på när Dimitri sjunger om resan, karavanen. Någonstans startar ju ett engagemang. Ibland så kan det vara en enda person som sätter igång en. Ibland är det många olika saker som samverkar, eller att det blir en process att man känner att ja, men det här vill jag. Jag skulle vara spännande att höra, hur startade det för er? Vill du börja, Anna? Du får använda den där micken, tror jag. Får en egen. Är den här på eller? Ja. Alltså det är väldigt svårt att säga var någonting startar. Alltså det är ju, jag har känt ett väldigt starkt engagemang för de som inte har fått vara med i hela mitt liv. Liksom. Från homosexuella som blev väldigt dåligt behandlade på 80- och 90-talen, framförallt fortfarande, men där jag inte kunde förstå också hur de som såg ut på ett annat sätt, som var svarta eller hade någon annan bakgrund, inte skulle anses som lika mycket värd. Det där har ju liksom hängt med på massa olika sätt. Just nu så är jag väldigt engagerad för muslimers rättigheter i Sverige till exempel, där det är liksom den grupp som är okej att snacka skit om. Så. Mm. Så att, men jag kommer ihåg ett tillfälle när jag var på Slite marknad, tror jag, eller om det var Hemse marknad, när jag sålde små nyckelpigor som jag hade målat på fritids för att rädda regnskogen. Och sen så gick jag därifrån och så stod det någon och samlade in underskrifter för att stoppa oljeborrningen i Östersjön. Och då så sa min pappa, vad gör du? Skriver på? Jag investerar ju i det där. Mm. Och då förstod jag att det var liksom inte självklart att alla tyckte samma sak, och att politik faktiskt spelar roll, och att man måste påverka det där på olika nivåer. Då var jag 11. Så att man, det är liksom väldigt många delar av ens liv som är politiska och som är liksom diskutabla, vad som är, menar, Gotland behöver arbetstillfällen och vi behöver olja för våra hus och så. Men för mig då var det självklart att skriva på, men sen, så det var lite så här uppvaknande som jag minns väldigt tydligt. Intressant. Vad säger du, Åke? Det har nog aldrig varit något direkt medvetet val att nu ska jag syssla med politik, utan det har hela tiden funnits där som en tämligen naturlig del hemma i familjen, yngsta av tre bröder, och pappa fackligt aktiv och även till viss del politiskt aktiv med rättvisefrågor i församlingsarbetet och så vidare, så att levt hela tiden väldigt nära. Och hemma i då metodistförsamlingen i Mölndal så hade vi en frisinnad liberal som satt i fullmäktige, kommer jag ihåg. Och det var inte konstigt. Sen när jag läste teologi på Överås så hade jag en rektor, Torvald Kjellstad, som var riksdagsledamot. Också frisinnad liberal. Och när jag kom hit till ön så fanns det en frisinnad liberal, Carl Bertil Stenström. Det dröjde ju inte så länge innan jag förstod att man kan vara kristen och man behöver inte vara frisinnad liberal. Det finns andra varianter också. Och sen har jag vandrat lite ut och in i politiken. Jag har aldrig sökt, liksom haft en ambition att nu ska jag vara partiordförande på Gotland 12 år. Det blev så. Eller jag ska sitta i partistyrelsen. Nej. För det bygger väldigt mycket på förtroende. Och har man inte förtroende, då tycker jag att då ska man lämna. Liksom. Men det har alltid varit gött, som vi säger, att kunna ägna sig åt politik. Carl Bertil, som fanns här i församlingen under väldigt många år,
Vi kunde diskutera politik väldigt mycket. För han var den första kommunstyrelseordförande här på ön. När 14 kommuner på Gotland blev en 1971, då var han den som var kommunstyrelsens ordförande. Och sen när jag blev regionstyrelsens ordförande så kunde vi le lite åt det här att en liten församling ändå har det här stora utrymmet för politik. Jag tänker på när jag var tonåring och växte upp i Trollhättan, då var vi en grupp ungdomar i SMU där och i KGF. Och, ja, vi var en bra samling personer som tyckte att det här med Vietnamkriget då var otroligt plågsamt, så vi bildade en egen sektion och föreslog att då församlingen och SMU och KGF och FKG skulle då gemensamt gå med i demonstrationen i stan. Och det blev ett otroligt uppror i församlingen. Vi var nästan uteslutna en period. Men så man kan säga att tider förändras ju över tid. Jag tänker på sedan den tiden och i nästan hela mitt yrkesliv så har jag varit med på många hundra seminarier där tro har varit första ordet och sen har det varit och någonting. Alltså tro och sexualitet. Tro och television. Tro och socialism, tro och homosexualitet, eller tro och, vad ska man ta idag? Tro och trädgård tror jag är en sån här kommande kombination, eller tro och mat kanske, eller tro och konst, eller, ja, ni fattar. Mm. Men just den här känslan av att man då i långa tider har levt med som om det var två helt olika planeter. Mm. Att tro är en sak och politik är någonting helt annat. Vill ni säga någonting om det, hur det har varit för er? Ja, som jag sa tidigare, att det har varit en naturlig del och visst har det varit konfliktfyllt emellanåt. Jag vågar inte gissa på din ålder, Göran, men av det du berättar från Trollhättan så känner jag också, jag var också engagerad i FNL-rörelsen. Under början på 80-talet så när jag var pastor i Emmaboda så var det jag och en ungdomsledare, Christer Jonsson, som numera är landstingsråd för Centern, som ledde linje 3 i kärnkraftsomröstningen. Och som jag sa tidigare att det finns olika åsikter i en församling, naturligtvis politiska, men som du säger också, tro är först och sedan kommer det andra. Men det andra är en naturlig del av tron. Det finns inom Socialdemokraterna i alla fall och inom politiken överhuvudtaget, så finns det en väldigt stark uppfattning om att man ska skilja tro och politik åt. Och den har jag inte känt så mycket av i den här församlingen. Men det finns ju inom församlingar också väldigt starkt att tro är en sak och politik är någonting annat. Och det är ju väldigt svårt att veta, alltså ska det inte finnas... Det leder till slutsatsen att det inte ska finnas troende människor i politiken till exempel, eller att, man inte ska bli inspirerad av tro i politiken. Och jag tycker att det går i princip inte att skilja det åt, för att när jag diskuterar med personer som inte är troende om vad kommer till exempel allas lika värde ifrån, det är ju inte särskilt praktiskt. Det är inte liksom det bästa för alla gånger om man skulle diskutera liksom vad som var det mest pragmatiska, så kanske allas lika värde inte skulle vara någonting som var viktigt. Men det är för mig en väldigt religiös uppfattning, att så är det bara. Liksom. Och det kommer inte från sunt förnuft eller liksom argument eller så, utan det är liksom en grundförutsättning. Och det är ju en väldigt religiös uppfattning, och den har ju väldigt många, även de som inte är troende på något sätt, att allas lika värde är grunden. Och då... När man diskuterar det med människor på det sättet så har de väldigt svårt att förklara varför det inte skulle vara en religiös uppfattning. Jag tänker den här veckan så har vi haft en rad seminarier, och ett har varit ett alldeles särskilt, tycker jag, intressant sådant, och vi kallade det för politikens mål om vad vill vi med Sverige, om så att säga målen i politiken och meningen med livet, alltså det här att vi sällan
Vi som gillar politik, och jag är en av dem, jag får deklarera det. Just det här att det är inte bara sakfrågor, det är inte bara plånboksfrågor, det är också de större frågorna om vart vi vill någonstans. Vad vi syftar med att ha ett gott samhälle tillsammans och att leva i en globaliserad värld. Vad vill vi någonstans? Och att där, de frågorna är ju, man kan säga, rätt ovanliga i politiken. Där ju väldigt mycket handlar om 100 kronor mer i plånboken. Jag tänker som avslutning, får ni gärna reflektera någonting över det och också var ni hämtar era drivkrafter. Vad får er att på något sätt känna, ja, men det här med att vara en politisk människa, att vara kristen och drivas av ett engagemang. Var hämtar ni kraften? Det kan vara konkreta saker eller det kan vara mer långsiktiga. Det vore fint om ni sa något om det. Ja, om jag börjar, det är här jag hämtar kraften. Väldigt enkelt svarat. För att hade jag inte möjligheten att komma hit, sitta ner, vara bara åke. Inte den där politiken eller utsatt i vissa lägen, utan ja, nu får jag en klump i halsen, för det här är att andas in och andas ut handlar ju det om. Kunde jag inte få komma här och andas in, hämta kraften och känna Guds närvaro i det jag gör? Det är inte alltid så jag gör det. Det är inte alltid man känner Guds närvaro direkt, utan det är hett, det är intensivt och det är ibland väldigt trådigt. Men här kort uttryckt, och naturligtvis det är inte bara bundet till platsen, utan att ha en tro som går upp och ner, den är inte självklar, utan, men definitivt så att mina vänner runt omkring mig som är väldigt, väldigt betydelsefulla. Ja, alltså det är klart att det är från andra människor som man jobbar med eller som man känner eller som man bor tillsammans med. Alltså. Men jag bor ju vanligtvis i Stockholm och där har vi startat en förening som heter Hjärta, som jobbar för mer hjärta i politiken. Och det är en väldigt viktig grupp för mig. Vi startades efter valet 2010. Det var en muslimsk kille, en buddhistisk tjej och jag som drev mycket av valrörelsen tillsammans. Vi jobbade mot församlingar inte minst och moskéer. Och då, efter vi hade varit ute och delat ut tidningar eller något sånt, så brukade vi sätta oss och fika. Och vi kom på fler och fler områden där vi faktiskt var överens. Att vi var socialdemokrater och hade helt olika religion. Men vi hade väldigt liknande uppfattningar i vissa frågor, som till exempel vapenexport, flyktingmottagande. Sånt som ofta kommer bort i liksom, realpolitiken. Eller i, liksom, när man sitter och diskuterar vad vinner vi mest väljare på. Var kan vi spara pengar någonstans, så är det frågor som liksom man gärna glömmer bort. De väldigt många inom politiken och i samhället överhuvudtaget har en liksom ryggmärgskänsla av vad som är rätt och fel, men att det, man tappar bort det. Och att man har människor som är troende runt omkring sig i politiken också en stor möjlighet att faktiskt prata om de här frågorna, att det blir inte löjligt, det blir viktigt. Och där hämtar jag väldigt mycket kraft. Sen vill jag bara tillägga det. Och när man jobbar med politik på heltid, så är det naturligtvis viktigt att familjen finns med på något vis. Och utan min fru och mina barn och numera barnbarn, så, och hade de känt att det här håller inte, då hade jag inte heller sysslat med det. Och det är väl också någonting som varierar över tid, att jag är väl rätt så hårt frekventerad i media, lokala media i synnerhet. Och det kan väl slita på emellanåt också. Annika går inte att handla med mig till exempel, för det tar så lång tid. Ja, det är så många samtal. Och så där, för att vara hel, det är ju det man måste vara hela tiden. För jag tror att en politiker som inte är hel på något vis blir väldigt, ja, där ser man, det flagnar lite på fernissan någonstans. Då tackar jag er. Tack för ett gott samtal. Ja.
Jesus kom till Nasaret där han hade växt upp. Och på sabbaten så gick han till synagogan som han brukade. Han reste sig för att läsa och man gav honom profeten Jesajas bok. När han öppnade den så fann han det ställe där det står skrivet: Herrens ande är över mig. Ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda. Att ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år för Herren. Han rullade ihop boken och gav den tillbaka till tjänaren och satte sig. Alla i synagogen hade sina ögon riktade mot honom. Då började han tala till dem och sa: Idag har detta skriftställe gått i uppfyllelse inför er som hör mig. Amen. Det var ifrån Lukas evangelium kapitel 3. Jesus sa: Följ mig. Där börjar vår kristna tro. Kristen tro är att gå och att göra. Jag kan därför inte acceptera ett förlöjligande av socialt engagemang och samhällsengagemang. Inte heller ett ringaktande. Inte ett nedvärderande. Inte heller
att se det som bara en aspekt av kristen tro. Ni har redan varit inne på det här i inledningen. Kristen tro är efterföljelse, handling, engagemang för den fattige, den faderlösa och änkan. Och den kristna kärlekstanken är alltid konkret. Den är inte tomma ord. Den är kroppslig. Kristen tro är kroppslig. Gud blev kropp, blev människa i Jesus Kristus. Att älska sin medmänniska är inte tomma ord, utan att ge mat till den som hungrar och kläder till den som fryser. Jesus visade ett slags företräde för de fattiga. Inom befrielseteologin så talar man om att Jesus visar ett preferential option for the poor. Ett företräde för de fattiga. Och det finns ju mycket att göra, för allt är inte som det borde. I kyrkan säger vi synd om det som är synd. Och synden är universell. Jag tror att den ytterst bottnar i allas vår ängslan för begränsning, ändlighet, en slags tillitsbrist som leder till olika strategier att hantera den här ändligheten, tillitsbristen, och visar sig exempelvis som egoism. Ja, synden är universell. Men de som i maktpositioner utnyttjar dem med mindre makt har större skuld. Och den mänskliga förmågan att överskrida synden är också universell. Den kristna kärlekstanken agape handlar om det. Det var en slags sammanfattning av några av de teser och tankar som vi har pratat om under de här seminarierna som vi har haft här i Almedalen den här veckan. Jag satt häromdagen i stugan vi hyr den här veckan för att förbereda mig inför idag. Och framför mig var bara öppet hav, horisonten och ändligheten. Vi hade verkligen lyckats hyra en stuga precis vid havet. Och i rummet där jag satt var soffan vänd mot det stora fönstret. Solen sken. En fluga surrade. En del sten såg man också såklart. Man gör det här på Gotland. Och en ö. En ganska karg sådan. Lite låga buskar. Redan soltorkade gräsplättar. Och vid själva strandkanten, som jag också anade i alla fall när jag reste mig upp, så såg man sommarens blommor vaja i vinden i rött, rosa, gult, ljusblått. Jag befann mig då och där i en slags blandning mellan summering av alla intryck från den här veckan här i Almedalen och förberedelse inför idag. Inför en öppen himmel och en öppen horisont, oändligheten och den krassa uppgiften, förberedelsen och alla de faktum som våra liv rymmer. För alla vi lever våra liv med en massa faktum, en massa krassa faktum. För egen del känner jag exempelvis att det finns fördelar med att leva nära en massa barn. Och i synnerhet barn som har särskilda behov. För man går väldigt sällan upp i just oändligheten då. Inte ens när barnet är någon annanstans. För man bär alltid våndan i sitt hjärta. Och jag hade precis fått vissa besked. Vissa rapporter som inte var entydigt positiva. Och jag kände återigen tydligt och starkt att på morgondagen kan man inte tänka. Inte oroa sig för. Man måste alltid och hela tiden bara ta en dag i taget. Mellan den öppna himlen,
den oändliga horisonten och det karga landskapet, solbränt gräs, alla krassa faktum, det är där vi lever våra liv. Och de liven är väldigt sällan entydiga. De är ambivalenta mellan den öppna himlen, den oändliga horisonten och det karga landskapet. Ett redan nu, men ännu icke. Och allt det livet precis nu, här, nu. Jag har funderat en del på avstånd mellan organisationers ledningar och de många människornas vardag under de här dagarna i Almedalen. Hur lätt det är också att fångas av tjusningen, bländas och tro att här, nu, precis här där jag befinner mig under den här veckan, här är all världens viktighet, kunskap och kraft samlad. För vi har ju varit väldigt, väldigt många här. Samtidigt som ett av alla världens miljarder barn ligger kvar i sängen precis nu. Inte här men någon annanstans. För han vill inte gå ut från sitt rum överhuvudtaget. Av allt som har diskuterats under den här veckan i Almedalen har just avståndet varit ett sådant. Avståndet mellan politiska partier exempelvis och alla Sveriges medborgare. Det faktiska engagemanget som jag tror att varenda människa utan undantag har. Och frigörelsen, kanaliseringen, hur ska den gå till? För utmaningarna är ju många i en samtid som domineras av jaget och de egna behoven. Där den största drömmen för allt för många, om man får säga det, är ett nytt vitt kök. Det har vi pratat om. Det kan kännas väldigt långt till den där engagerande rörelsen för förändring då. Och det kan kännas lika bort, långt bort när drömmarna överhuvudtaget inte finns. När allt som artikuleras är: jag vet inte, jag orkar inte, jag vill inte gå. Och samtidigt så tror jag att kyrkan har en unik möjlighet i just det där glappet mellan, det där avståndet mellan. För i kyrkan, när det är som det ska, möts människor mellan den öppna himlen, den oändliga horisonten och det karga landskapet. I de många, många mötena som sker vecka efter vecka i våra församlingar, såväl i scoutgrupperna som i dagliga träffarna, i gudstjänsterna, vid hembesöken, vid sjuksängarna, i alla vardagsmötena, i de heliga handlingarna, i syndabekännelsen och avlösningen, i den profetiska kallelsen, i folkrörelse, engagemanget, i kraften vi utgör tillsammans. Men framförallt för att båda perspektiven ryms här, i kyrkans vara, uppdrag och budskap, löftena om en framtid. Vi bär dem. Vi bär löftena om att döden inte är slutet. Hoppet om att allt till slut en gång ska bli bra. Löftena om att vi inte är ensamma. Att vi inte behöver vara rädda. Att vi inte själva håller allt i vår hand. Att Gud är med, är här, nära, som skapare och frälsare, som upprätthållare och kraft. Nära varenda människa utan undantag. Men också den faktiska verkligheten, den ryms också. Alla våra liv, allt det som inte är fullkomligt, trasigheterna, desillusionerna, vardagsverkligheterna, de ryms också. Om jag får summera något mer utav det vi har sagt, av de där teserna som Thomas var inne på, så vill jag säga att människan är en helhet med kropp, själ och ande. Och människans belägenhet
delar hon med alla andra, nämligen att hon en gång ska dö. Och denna belägenhet föder per definition existentiella grundfrågor. Och de existentiella frågorna kan inte placeras på toppen av någon slags Maslowsk behovspyramid, som att de bara skulle vara relevanta när alla andra behov var tillfredsställda. För de existentiella frågorna om död och liv, mening, meningslöshet, fruktan och tillit, ensamhet och relation, resignation och hopp delas av alla människor. Och människan behöver också skönhet, estetik, besinning, lek, rekreation, vila, kultur, rit, andlighet, religionen och rätten till den. Ja, kristen tro är handling. Ja, kristen tro är efterföljelse, att gå och att göra. Kristen tro är engagemang för den fattige, den faderlöse och änkan. Den kristna kärlekstanken är alltid konkret, den är kroppslig. Och Jesus visade ett företräde för de fattiga. Men kristen tro är också mottagande, barmhärtighet, omfamning, bekräftelse, nåd och kärlek. För Jesus sa nämligen också: kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, som har ett milt och ödmjukt hjärta, så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Tro utan handling är död. Men handling utan tro, tillit, vila, återhämtning, mottagande, barmhärtighet är också död. För vi lever våra liv mellan en öppen himmel, en oändlig horisont och ett kargt landskap. Och där, precis här, precis nu, kallas vi hela tiden tillbaka till vårt hjärta och hjärtats slag, rytmen, helheten, sanningen, vårt hjärta nära Guds hjärta, våra hjärtslag i Guds hjärtslag. Och jag vill avsluta med att läsa några böneord ifrån Ordspråksboken och Saltaren. Framförallt som ska bevaras, må du bevara ditt hjärta, till därifrån utgår livet. Hur länge ska tankarna mala? Mitt hjärta ängslas dag för dag. Hur länge ska min fiende triumfera? Jag litar på din godhet. Mitt hjärta ska jubla över din hjälp. Jag vill sjunga till Herrens ära, ty han är god mot mig. Du som älskar ett uppriktigt hjärta, ge mig vishet i mitt innersta. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta och ge mig ett nytt och stadigt sinne. Amen. Vi ska nu ta en stund i förbön, och vi ska också under den här tiden få ge vår kollekt idag. Och kollekten går till Ekumeniakyrkan,
Och vi är ungefär 800 församlingar runt om i landet som Gud kallar till tjänst för det samhälle och det, den värld som vi finns i. Jesus säger, gå ut. Vi har ett stort uppdrag, men tillsammans där vi finns kan vi göra skillnad. Och vi tänker så här att vi får komma fram och ge vår gåva här. Och man, det finns också möjlighet att tända ljus, stanna till, be din bön till Gud. Och så kommer det att finnas musik och vi kommer så småningom att sjunga den här sången som står på bladet som ni har fått. Håll mitt hjärta, håll mig hårt så jag kan höra ditt hjärta slå. Och så är vi i bön och så får vi ge vår gåva och vårt tack till Gud. Då får vi lyssna på musik. Låt oss be. På vår pilgrimsfärd genom din underbara skapelse, hjälp oss att värna den. Gud, håll din hand över skog, vatten, luft, djur och människor. Vi klarar oss inte utan dig. Gud, hör vår bön. Hold me hold, so
Gud, tack för din närvaro här och nu. Vi tackar för den här veckan i Almedalen. För alla goda samtal, möten, tro och hopp inför framtiden. Gud, vi ber för Sverige och för det samhälle som vi finns i. Vi är dina händer och fötter i den här världen. Gud, sänd oss till varandra. Gud, vi ber för människor i utanförskap, i vilsenhet. Gud, hjälp oss att bygga ett samhälle där varje människa kan känna sig hemma här och älskad och värdefull, betydelsefull. Gud, vi ber för vår värld och vi tänker återigen och ropar till dig återigen för Mellanöstern och den situation som är där. Syrien, Egypten. Gud, vi ber för ett gott, klokt och vist ledarskap. Gud, vi ber om demokrati, rättvisa och frihet för människor. Vi ropar till dig, Gud, gång på gång om din barmhärtighet. Om befrielse, om fred i vår värld. Gud, sänd oss ut i denna värld som är din. Gud, hör vår bön. Du är pulsen i vårt hjärta, kärleken i vårt öga, nåden i våra händer. Du vet vad varje ljus brinner för. Du vet vad varje omtanke och förbön bär. Känner vår oro och vår förhoppning. Tack för att vi får vara del av din kyrka på jorden. Din kropp. Här och nära. Välsigna Ekumeniakyrkan och den kollekt vi har samlat in. Välsigna varje församling, varje medarbetare, varje människa vi möter. Du är rytmen i vårt hjärta. Det är i dig vi lever. Hör oss när vi tillsammans ber. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver
och förlåta oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ja, jag är född och uppvuxen i Märsta. Mina föräldrar kom till Sverige från Finland några år innan jag föddes. Och när jag är ute och spelar så brukar arrangörer fråga mig, hur vill du bli presenterad? Så brukar jag alltid säga, som en vanlig Stockholmskille. Och det är... Jag brukar tänka på att det tänkte ju mina föräldrar på när de döpte mig till Dimitri. De kom till Sverige, bilade ner norrifrån längs kusten och fick bosätta sig i Märsta. Och de bestämde sig att jag skulle heta Elvis Roberto. Det hade ju varit häftigt. Men samma dag som jag skulle döpas så bestämde min mor. Och det, hos oss är det så att det är kvinnan som bestämmer vart skåpet ska stå. Så hon sa nej, han ska heta Dimitri. Punkt slut. Men nu är det ju så att vi bor i Sverige så han får heta Dimitri Leif Allan. Ja. Så en helt vanlig Stockholmskille. Men jag är väldigt stolt över mina föräldrar och jag är stolt över jag har romsk. Påbrå, så jag är väldigt stolt över mina romska rötter. Och lika stolt som jag är av det så är jag stolt över mina finska rötter. Och lika stolt som jag är över det så är jag stolt över mina svenska rötter. Det är här jag är född och uppvuxen. Och det är detta fantastiska land har gett mig allt jag har idag. Min utbildning, mina vänner, min fru, min gitarr, allt jag har, allt jag äger kommer från detta fantastiska land. Och det är jag så otroligt tacksam och stolt över. Och därför vill jag hylla dessa tre rötter med ett litet medley. Peace.
Så får vi stå upp och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred och frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så väldigt mycket för den här gudstjänsten och för den här stunden tillsammans med er. Och vi från Ekumeniakyrkan vill nu tacka Vårdklockan kyrka och denna församling för att vi har fått vara här tillsammans med er under den här veckan. Det har känts väldigt angeläget och väldigt bra, och vi har blivit så varmt välkomnade och mottagna. Och här har funnits en stab av människor som har kommit på morgonen och sett till att allting har varit i ordning och serverat kaffe och vatten och städat och allt möjligt. Och jag skulle vilja be er komma fram, ni som finns med här, och vi vill gärna tacka er. Och det är Lilian, det är Thomas, det är Janne, det är Pelle, det är Mikael med flera. Och finns det fler här så är ni välkomna fram, för jag kan inte namnen på alla. Och sedan vill vi också tacka Nils Bryntesson som sköter webbsändningen, som sitter där. Jag tycker nu, jag behöver er hjälp. Ge nu dessa en stor och varm applåd.
ska ni ha. Vi hoppas att vi får komma tillbaka. Välkomna tillbaka. Det har varit fantastiskt att ha er här. Och det har varit ett fantastiskt gäng från församlingen som har jobbat och slitit. Nu är det så här att vi serverar idag inget kyrkkaffe, utan glassbaren bjuder på kyrkkaffet. Glassen får ni köpa, men kaffet är för kyrkfolk gratis idag utav Guteglass utanför dörren. Jag vill säga en enda sak om ett motto på vår kyrka som vi har haft nu. Vi har ju reparerat upp nedervåningen och målat och gjort så fint och gjort om det och Wesleys och vardagsrummet. Men vi har ett motto att om 5 år så ska det vara totalt nedslitet. Så mycket folk vill vi ha här.